ሻሎም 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 ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግዝፈ ሻምሊን ግዝፍሪድ ቦርሜር ሎም ድማ ከም ትኩል ግዜ ንጎንጎ ንመጽእ ኣናሓኩም ሰላሓዲን ምስሓውና ሲሚና ደለና ወይ ዳሃቢ ኮሚት ኤነንጎም ቲል ሶሶም ቢብርከራ እዚ ንጎንጎ ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ድማ ሓላልፍ ፕሮግራምና ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ድብል እዩ ወደ ሃይረ ፕሮግራም መት በስተ ኡለት ፈደን በስተ ዳገን ሶም ሴንስ ፍሮም ሲአርጂ ስቱዲዮ ስለዚህ ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ድበለጸ ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና ወይ ዳኩም ቢፍቶ ዲሎ በስተ ኡለት ፈደን ዳገን ሎም ንካፈሎ ቃል ንውድቀትኩም ዝተሰርሑ ኩሎም ኣጽዋር ኣይጥቕሙን እዮም ድብል och dagens titel är Inget vapen som smids mot dig ska ha framgång. ሪኹም ንውድቀትና ኢሎም ዝስርሑ ኣጽዋራት ናይ ጸላእ ዕቅዳት ኣለዉ እዮም Det finns olika vapen och alla planer som är formade från fienden för att förstöra våra liv. ምናልባሽ ቶም ዕቅዳት ብሰባት ጌሮም ክመፁና ይኽእሉ እዮም Kanske de planer kan komma via människor. ብጥዕና ደረጃ ክመጽእ ይኽእል እዩ Det kan komma på hälsoproblem. በሐሳብ ጭንቀት በስተፈላለየ መንገዲ ካርመና ደልኸው ጸላይ Fienden kan vilja attackera oss på olika sätt. Det kan vara i tankar, depression, stress. ነገር ግን ብዝመጽ እንጻ ንውድቀትና ዝተሰርሐ ማንም ዓይነት ፕላን ዕቅድ አጀንዳ ኩሉ አይጠቅምም Men oavsett med vilken ett vapen han försöker komma på, vilket sätt han försöker komma att attackera, det ska inte ha någon framgång över dig. ንክርስቲያናት ንውድቀቶም ድተዓለመ ዕልምታት ወይ አጀንዳታት በፍጹም ኣብ ህይወቶም አይዕወተሎምን Så vilken en plan Satan har försökt planera emot kristnas liv, de kommer inte ha framgång. ስለዚህ ኣይተሰንብዱ መንተሲኢኩም ኣብ ዙርያኹም እንታይ አጀንዳታት ተዳሊሎ ኣብ ዙርያኹም እንታይ መንገዲ ጸላእ ዳሊሎ ብዘይገድስ ኣባኹም ግን ኣይበጽሕን Så var inte rädda, oavsett vad ni än ser runt omkring er, vad som försöker attackera er, inget av det ska ha framgång över ert liv. መጽሐፍ ቅዱስ ኢሳይያስ 54 I Jesaja 54, ጥቕሲ 17 ከምዚ ይብል i vers 17 står det så här. ንዓኺ ክወግኡ እተሰርሐ ኣጽዋር ኩሉ ኣይክጠቅምን እዩ ነቲ ንፍርዲ ዝትንስአኪ ኩሉ ልሳን ድማ ክትረትዕዮ ኢኺ እዚ እዩ ርስቲ ባሮት እግዚአብሔር ጽድቆም እውን ካባይ እዩ ይብል እግዚአብሔር Från vers 17 står det så här. Inget vapen som smids mot dig ska ha framgång, och varje tunga som angriper dig ska du i domen döma skyldig. Detta är Herrens tjänares arvdel, och deras rättfärdighet kommer från mig, säger Herren. ይሲ በቃ ንዓኺ ክወግኡሉ ንዓኺ ክጎድኡሉ ንዓኺ ክሃሲሉ ኢሎም ዘዳልዎ ኩሉ ኣጽዋርሲ ኣይክጠቅምን እዩ Så all vapen som smids emot dig, står där, kommer inte ha någon framgång. ኩሉ እንተዳኢሉ ኩሉ እዩ Och om det står inget, så betyder det inget. እዚ ቃል ናይ ብሓቂ ንሓደ ክርስቲያን ተዳኣትይዎ ኣብ ማእከል ማዕበል ኣብ ማእከል ንፋስ ኣብ ማእከል ሓዊ ተረጋጊዩ ክኸይድ ይኽእል እዩ Och om en kristen verkligen förstår den här versen och i sitt inre att det står inget, då kommer den personen kunna vara trygg även om de går genom eld, vatten, storm. ምኽንያቱ ኩሉ ስለ ዝብል ብሰብ ምጻእኻ ብኹነታት ይምጻእካ ብስራሕ ምጻእኻ ብሓዳር whatever it is ብኩሉ ዓይነት መንገዲ ጸላእ መጺኡ ከም ዘይዕወተልካ ርግጸኛ ኹን Så var trygg eftersom det står inget vapen, betyder det om det kommer via människor, via familjer, via omständigheter, via jobb, vilken än det är, var trygg. ቀጺሉ ድማ እንታይ ኢሉ ነቲ ንፍርዲ ዝትንስአክ ድማሲ ክትረትዕዮ ኢሉ Och sen i fortsättning står det varje tunga som angriper dig ska du i domen döma skyldig. ስለዚህ እግዚአብሔር አምላክ ኣብ ህይወት ክርስቲያናት ክልተ ነገር ይገብር ማለት እዩ Så Herren vår Gud gör två saker i ett kristna liv. ሓደ ናባኹም ዝውርወር ዘበለ ማንም ዓይነት ጉዳያት ይፍሽሎ Så en av dem, det är alla vapen som smids mot dig, han förstör dem. ካልኣይ ንዓኹም ኣብ ልዕሊ እቲ ጉዳይ ሰዓር ትገብረኩም Och den andra delen är att han gör dig segrare över de situationer. ስለዚ እዩ ልዕሊ ኢልኩም ተዳኣንቢብኩሞ ኣብ ጥቕሲ 15 Så om ni går lite upp och läser i vers 15. ካብ 14 ከም በልኩም ብጽድቂ ክትጸንዒ ኢኺ እትፈርህዮ የብልክን እሞ ካብ ግፍዒ ረሓቂ ስምባደ ኣይክቐርበክን እዩ እሞ ካብኡ ረሓቂ እነሆ ካባይ ደኣ ኣይኮነን እምበር ሓቢሮም ይተኣኻኸቡ ኣለዉ ዝኾነ እንተኾነ እቶም ክጻረሩኺ ክሰማምዑ ኩሎም ኣብ ቅድሚኺ ክወድቁ እዮም
Så från vers 14 om vi läser det står: I rättfärdighet ska du bli befäst, förtryck ska vara fjärran ifrån dig. Du har inget att frukta, skräcken ska vara borta, den ska inte komma dig nära. Om någon angriper dig kommer det inte från mig, den som angriper dig ska falla för dig. Wow, ريخي كاب سنباد رحقي إلو. Ser du det står, du har ingenting att frukta. نعاخن مودا زقبرو كل أخيباتات نماسي أكدمي خود إلو. Så alla som gör plan och agenda för att angripa dig ska falla framför dig, står det. نعانا نمودا زسما معوس ممع بملوس أكدمينا خود إلو. Så all plan som de gör för att angripa oss så kommer det falla framför oss, står det. سلزلوم ملأخت لني. Så jag har en budskap till dig idag. من يتسيكم؟ Vem har rest sig mot dig? منقصد خون خل. Det kan vara myndigheten. سبات خون خودو. Det kan vara människor. ከባቢኹም ብዝተፈላለየ መንገዲ ጭንቀት መሊኡ ይህሉ ኸውን Det kan vara era runt omkring er fylld av olika bekymmer. ግን ደስ ዘብል ብስራት ኣለኒ Men jag har en glad budskap till dig. ኩሉ ኣብ ዙርያኹም ዘሎ ብኣኹም ስዑር እዩ Allt som finns runt omkring dig, det är vunnet genom dig. እቲ ዓወት ናትኩም እዩ Segern är redan din. እስኹም ግን ኣይትጉድኡን ኢኹም Ni kommer inte bli skadade på något sätt. ብጎይታ ደስ ይበልኩም Var glad i Herren. ንስኹም ክቡራትን ብሉፃትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.